Idag ska jag dela ut guldvinster och det passar ju bra att göra det i Gullspång som är den vinnande orten. Gullspång är känd för sin laxtrappa och ligger vid Gullspångsälven som skiljer Västergötland från Värmland. Nu ska jag hälsa på Sandra. Hej Sandra! Hej! Nu ska vi hälsa på Susanna. Hej Susanna! Hej! Herregud! Välkomna! Tack! Har du bott här länge? Flyttade faktiskt till Gullspång för 3 år sedan. Mm. Vilken tur! Har du varit med i lotteriet länge? Nej, inte speciellt faktiskt. Kanske 1 år någonting. Oj. Så att det är ju fantastiskt att ni kommer hit redan efter så kort tid. Ska vi ta och titta efter vad du vinner? Ja! Varsågod och dra! Grattis till 86 000! Herregud! 728 kronor! Amen! Vad tänker du? Ja, alltså, jag blir faktiskt alldeles skakig. 43 364 kronor vinner du idag. Gud vad häftigt. Tack så jättemycket. Vad roligt. Jag är jätteglad. Jag kommer verkligen kunna unna oss för det här. Vad ser du framför dig? Ja, resa och umgås mera och kunna verkligen göra mera i livet. Mm. Som vanligt så är det någon som har vunnit en elbil också. En Volkswagen ID4 värd 607 299 kronor. Men vinnaren verkar inte vara hemma. Så klart ser vi till att han får sina checkar och sin bil. Nu får du ta över, Rickard. Hej då!